Det här med att det är vinter och snö och kallt och sådär, det bekommer inte mig särskilt faktiskt när det kommer till odling. För jag tycker det är så himla roligt att odla, så det vill jag göra precis året om. Och idag har jag förberett mig här och med lite prylar, för nu ska jag ut och så rakt i snön och visa dig en liten metod för det. Det här kanske inte ser mycket ut för världen, men det här är en av frilandsodlingens mest värdefulla odlingsplatser. Och det är en odlingslåda som jag har byggt själv av vanligt virke. Och den är 1,20 x 1,20. Och sen så är den, kan den vara 40 cm hög ungefär. Och den är fullproppad med kompostmaterial från trädgården och också bokashi-kompost. Och ett ordentligt lager med jord på toppen. Och precis hur jag gör den här gödslingen, det kan du se i en annan video här på kanalen. Och anledningen till nu att den är så himla värdefull, det är så tydligt idag när det är så vackert väder. För här syns solen och solen ligger på här under hela dagen. Vi har inga träd som skymmer, solen når in i den här lådan som är då fullproppad upp till kanten med jord. Och det är en viktig sak att tänka på när vi ska odla tidigt och locka fram en tidig skörd. Att det får inte vara en särskilt hög så att säga kant. Om det här är kanten och jorden ligger några decimeter under, då skymmer kanten solen och den når inte in i lådan. Förutom då att det är sol hela dagen, den dag som det nu är sol, så ligger också det här i lä. Jag har en fin stenmur som skyddar en hel del. Och sen så har jag egentligen bakom mig ett plank, men det är nedmonterat nu för det håller på att repareras. Men när vi sätter upp det sen så skyddar det också där från nordanvinden. Så det är ett väldigt skyddat och soligt läge och det är de vi ska välja när vi odlar för en riktigt tidig skörd då. Och då kan man ju naturligtvis ifrågasätta, är det verkligen vettigt att ge sig ut och så när det är snö? Men jag brukar tänka så här att om jag gör lite grann varje dag, då fyller jag upp trädgården ganska enkelt. Så en dag till exempel nu när det är soligt och det är jättefint snö, på eftermiddagen så kommer ungarna vilja vara ute och åka pulka och kanske åka skidor och kasta snöboll och sånt där. Då kan jag gå ut och så gör den här sådden jätteenkelt, det tar några minuter. Och i gengäld har jag då en fullproppad låda med läckra smörgåsgrönsaker, för det är det som jag ska odla här. Och det första som jag måste göra innan jag kan så någonting alls, det är naturligtvis att ta bort all snö. Och det ska bli spännande att se vad som gömmer sig här under. En sak som är viktig för mig i min vinterodling, det är själva förberedelserna. Och de har jag återkommit till flera gånger, både i blogginlägg och i tidigare videos. Hur viktigt det är att redan på hösten göra förberedelsen. För att nu när marken är frusen, om jag inte hade krattat i ordning den innan så att den är helt plan, då skulle den vara väldigt kuperad och då skulle det vara svårt att göra just den här typen av sådd. Så det är en viktig sak att gödsla ytan först, för det är också för sent att göra sedan när den här grönsakerna har kommit upp en bit. Och det är också för sent då under vintern och så att säga plana till ytan, så se till att göra det redan på hösten. Då kommer det att finnas en yta som är tillgänglig att odla på det här viset. Och nu ska jag plocka fram fröna och visa vad det är jag ska så. Det jag ska göra nu är alltså att peppra hela den här lådan full med bladgrönsaker som vi kan skörda förhoppningsvis redan i april. Det visar mina experiment sedan tidigare år att det är fullt möjligt att göra det om jag sköter mina kort väl. Till detta har jag valt nu ett gäng olika fröer. De är allihopa av den typen som går att så i kall jord och fröerna tål att ligga i kall jord. Den kan vara lite fuktig och den kan också vara helt frusen som den är här. Men fröerna kommer ändå att gro sen under våren då, när jorden har värmts upp. Och alla de här sakerna som jag har valt är också grönsaker som går att skörda i väldigt små stadier. Så att det är inga grönsaker som behöver liksom lång utvecklingstid på sig för att bli någonting att skörda. Jag har valt svartkål som alltså är en bladgrönsak, en grönkål som också är jättefin att skörda som pyttesmå blad. Jag har valt en röd plocksallad som heter Navara för att det ska se fint ut och inte bara vara grönt. En riktig vinterfavorit är spenat. Min favoritsort heter Medania. Det är en sort som växer väldigt, väldigt fint efter vintersådd.
En annan röd bladgrönsak som är otroligt klädsam, det är en trädgårdsmålla som heter Ruby Red. Supersnygg på smörgåsarna. Och en annan smörgåsfavorit är dill. Jag väljer då lågväxande dillsorter till sådana här projekt. Och bukett är en variant lågväxande dill. Och sen har vi en annan röd sallad som heter Bijou. Som jag inte har odlat tidigare. Det är en ny sort i år. Men den ser jag fram emot att prova också. Och så har vi naturligtvis rucola. Och alla de här sorterna är sådana som funkar så nu på vintern i kall jord. Fröna gror inte förrän det har blivit varmt. Då gror de andra sidan tidigt eftersom jag ska skydda den här växtplatsen också då med en plast så att hela lådan blir som ett minidrivhus kan man säga. Och så kommer vi att kunna skörda riktigt läckra bladgrönsaker tidigt. Och nu ska vi se hur man sår då när det ser ut så här. En sak som är bra att tänka på nu när man köper fröer till ett sånt här projekt är att de olika grönsakssorterna, de innehåller liksom olika mängder frö i fröpåsen. Så att man måste läsa lite grann bak på fröpåsen. Om det till exempel står på en påse att den innehåller 50 frön eller kanske till och med bara 30 eller 40 frön, så är det alldeles för lite för en sån här rad. Dill och spenat brukar vara mycket fröer i påsarna. Då räcker det att köpa en påse. Men annars kanske man behöver köpa två rader eller två påsar till en rad med sallat eller någonting. Så läs på lite grann innan så att du har rätt mängd frö när du inleder det här projektet. För det är hemskt tråkigt att stå utan när man väl har börjat. Salladsfrön är lite mariga för de är så flygiga. Så om det är en blåsig dag så riskerar de att flyga iväg. Men idag ser det bra ut för en salladssådd. Då är det ju rucola nu som åkte på jorden i den allra sista raden. Och som du ser nu så sår jag ganska breda strängar med många fröer på varje plats. Och så gör jag ofta när jag odlar för både tidiga och sena skördar. Att jag maxar liksom antalet frön på ytan. Och då växer det upp väldigt, väldigt många små plantor nästan på samma plats. Och så skördar jag de här strängarna sedan genom att klippa av pyttesmå blad till smörgåsarna. Det är vad jag längtar efter nu. Och det som är kvar att göra det är att jag ska täcka de här strängarna nu med jord. Och jag har med mig tinad jord i en hink. Och det är från en köpt påse. Det går lika bra att använda kompostjord från den egna trädgården eller jord från en annan plats i köksträdgården om man har grävt upp då sedan tidigare. Och så lägger jag den här jorden helt enkelt i små strängar över fröna och plattar till ordentligt. Och när detta är gjort så lägger jag på kompostgaller. Jag lägger inte på några lock eller någonting över den här ytan just nu. För att nu väntar jag på ytterligare nederbörd. Jag vill att snön ska täcka bädden eller att det ska komma ett regn som väter sådden. Och först när det är gjort, då lägger jag på ett lock, ett plastlock eller en fiberduk eller någonting som skapar det här mikroklimatet i lådan som lockar fram den tidiga grodden och ger mig de tidiga smörgåsgrönsakerna som jag suktar efter nu. Det finns ju ingen 100% garanti för att en sån här sådd verkligen, verkligen fungerar. Det är många saker som kan gå fel nu under vintern och också under våren. Men ett sätt att säkra för en sak som kan gå fel är att lägga på kompostgaller. För då har man i alla fall säkrat så att inte katterna kommer hit och krafsar upp sådden. Det är lätt hänt annars. Men låt säga i 9 av 10 fall så funkar en vintersådd alldeles, alldeles utmärkt så länge jag har valt rätt grönsaker och också sått dem då på ett sätt som grönsaksfröna tycker om. Och det jag gör nu när det har kommit lite snö, alternativt lite regn som har fuktat sådden, det är att jag lägger på då en plast eller ett lock eller en fiberduk, någonting som gör att det skapas det här lilla extra varma klimatet i lådan. Och jag räknar med att första dagarna i mars så gror en del av de här sakerna. Då har jorden värmts upp soppa så det kan fortfarande vara snö utanför lådan. Och det gror ändå här inne då. Och sen så lockas den här skörden fram tidigt i april. Räknar jag med att kunna ta de första bladen. Så får vi se hur det går just i år. Håll tummarna. Tack för idag.